Sen här kommer aura 1 av Aurora. Alla instrument kan spela med. Titta på era noter och följ greppen och lägena som står där. Här kommer den. En liten paus i början så vi kan dansa lite som vanligt. Det är 4 takter kvar. 3. Okej, här kommer den. 1, 2. 1, 2, 3. Thank you.